Hallå där allesammans, ska vi ett kaffet här. Vi har plockat på oss en sån här Hänt extra bildvariant som vi tänkte att vi skulle gå igenom. Vi vill se, vi vill förstå mer om feminismen och jämställdhet och därför även läsa vad kvinnor läser. Så att vi börjar väl bredda direkt, känner jag. Ja. Vi ska se här lite att det handlar om Miley Cyrus och... Viker ut sig, här står det, Miley Cyrus, hon visar allt, står det. Hon visar allt. Då kan man ju tänka att det rör sig om, ja, allt. Direkt kommer vi in här, Rihannas sexskandal. Chris Brown har dumpat Rihanna igen. Man tycker att det borde vara hon som dumpar eftersom han är en kvinnomisshandlare. Men här, efter sexskandalen, hon tar och gör något slags som den här artisten formerly known as Prince. Aha. Han brukar också göra den här med micken emellan benen, skjuta fram den lite så. Konstigt, han säger i alla fall sluta pilla dig mellan benen, det kan man ju någonstans. Jag vet inte om det är ett citat, tänker den här, om det är, är det ett direkt citat? Vet vi inte, vi får höra av oss till Hänt Extra. Angående Bibers väg mot galenskapen. Ja, som man ser här så har han ju så pass mycket häng så att hela rumpan är utanför. Och där fram så vilar linningen på själva snasen bara. Men vilken kropp. Gwyneth Paltrow, känd från bland annat Iron Man-serien. Precis, alltså hon är 97 och nu då när hon är, vad är hon, 40 år, snyggare nu. Ja, det är hon faktiskt. Jag tycker att hon ser lite visare och sådär ut. Hon skulle kunna spela Alv. Ja, verkligen. I Hobbit, nästa Hobbit-film faktiskt. När Galadriel behöver en ersättare kanske. Då gör hon reklam för lite vin också, ett rosé givetvis. Här, stjärnor som tränar flera timmar per dag, besatta av träning. Inget underhusvett, eskalerat. Mycket träning och ingen mat. Förstår ni här tjejer vad som gäller? Ja. Vad som gäller för er? Är det Hans Shimoda som ligger bakom det här? Shimoda? Ja, jag tror han är spindeln i nätet när det gäller sådana här skvallertidningar. Jaha, det kan mycket väl vara. Jag tycker ändå Taylor Swift utseendemässigt utvecklas hon ganska rejält. Vilken brukar du köra? Är det den här kik över axeln? Eller den? Det känns ju ganska stöddig. Come at me. Jag tror nog att jag är mer åt Taylor Swift-hållet faktiskt. Vad var det tidigare vi såg här? Här är genom benet fram. Porsche Spice, kanske. Det ska bara. Det känns som att det är märkligt att de håller så stort fokus på henne när hon inte är aktuell. Nej, jag vet inte, men hon är ju... Hon ser ju bra ut och då är hon väl alltid aktuell helt enkelt. Tills hon börjar gå på Crystal Meth, vilket hon kanske ser ut att göra där. Apropå Crystal Meth. Ja, jag vet inte vad hon är aktuell med heller. Så... Nej, det var väl Freaky Friday senast. Jaha. Här har vi lite teasing för oss killar också. Eller för lesbiska. Ja, för den delen. Absolut inte att förringa. Man kan ju tycka att man istället för att läsa det här så kan man ju ha Twitter och prenumerera på de här. Men det kanske är någon sorts kampanj för att få fler Twitter. Det är mycket möjligt. Twitter-följare helt enkelt. Här har vi då Miley Cyrus visar allt. Lite skinkväck. Drar upp ett par Y-frontskalsonger. Ordentligt. Är det någon mer här? Nej. Ska det här vara allt? Det här är definitionen av allt. Ja, lite rump. Skåran där, ja. Så länge de inte visar mer en random tjej på DeviantArt när de vresar upp hela Greta. En vanlig gul, gul, ful soffa. Ja. Så tycker jag att det är väldigt... Nej, det här är... Du undrar dig, det var inte allt. Horoskopet. Jaha. Heter det horoskop? Du är lite så troende av dig på det, sånt. Så här, jag är ju värdur. Saturnus påverkan gör dig beslutsam och seriös i dina förehavanden. Du tål inget strul. Den som inte samarbetar väl snabbt bort. Du vill ha lojalitet. Du lyckas med jobbet. Fast jag är arbetslös. Undvik latmaskarna. Men jag är arbetslös. Flörta med vattumannen. Ja. Det är ju min tjej. Ja. Therese vattumann. Det var ju enkelt gjort då. Titta här. De är ju en hel armé. Vet du, Brangelina som de kallas. Jag har fått en nog av dem. Nej. Nu ska de ha en till, vet du. Han ska heta John. John, det var sådär en namn. Sådär. Demi, Demi Moore va? Ja. Återfrågan med dottern. Demi är annars en sån här magi känd från Final Fantasy-serien. Som kör en sorts procentuell skada på HP'n alltid.
första Demi tar kanske en fjärdedel, sen finns det Demi Moore kanske, som tar halva. Nej. Här tycker jag är roligt. Här är ju Mickey Rourke, The Wrestler. Ja. Riktigt bra film. Han är även med i Iron Man 2. Här var han ju innan Botox. Han är ju ganska mycket Botox som har läpparna upp till ganska lyft alltså. Men det tycker jag ändå ger honom karaktär på något sätt. Här ser vi också Robert Downey Jr. Försvann in i finkan, står det bara. Jaha. Han gifte sig Keira Knightley. Ja. Han ser ju mer som att han släpar. Ja. Kom nu här. Jag vet inte, om ni är lite upprörd när man gifte sig väl för fan inte i solbrilla. Reese Witherspoon chockmobbas. Chockmobbas av den här tidningen kanske. Antagligen. Han vill nog inte sitta bredvid på en parkbänk, du vet, han börjar mumla och det här halvlånga. Ja, den eller John Lennon looken han satsar på. Jag ser obehagligt ut, tycker jag. Tjusiga vyer ändå. Jag vet inte, amerikanska inredningen är så jävla pompös och överdådig tycker jag ofta. Mycket tassos. Jag kan ändå uppskatta det. Ja. Gwen Stefani, vet du. B.A.A. Banana. Pratsugen, vem väljer du? Ring och prova nu. Har du ringt någon sån här någon gång? Nej. Ring gratis och prata med killen. Det är bara för att locka in tjejer i det här, vet du. Men vem fan ringer nu för tiden? Det är ju inte bara... Jaha, du har ringat. Är det Camilla som har ringat? Är du riktig bläck? Nej, jag tror inte. Nej, det var...